tar vi oss vidare ner i det här mer specifika resonemangen kring val av de olika påföljderna. Jag sa ju i förra filmen att om det i straffskalan finns fängelse föreskrivet så kan man ju välja att liksom utdöma något annat än fängelse. Till exempel kan man välja att utdöma villkorlig dom, som ju då enligt vad det nu var för lagrum, 30 kapitlet, kanske första paragrafen, någonting, jag kommer inte ihåg brottsbalk, någonting där, stansar där, är då en mildare påföljd än den strängare påföljden fängelse. Det var där det stod att fängelse ska anses vara en strängare, bla bla bla, än villkorlig dom och skyddstillsyn. Så, även om det finns föreskrivet då, eller när det finns föreskrivet fängelse, så kan vi istället välja, kan domstol istället välja villkorlig dom. Vad är det då domstol ska särskilt beakta vid valet av villkorlig dom? Och här kommer det faktiskt inte bli så väldigt mycket, utan jag tar en ganska kort presentation av det här. Det huvudsakliga som man ska tänka på, det är om det saknas anledning att tro att den dömde kommer fortsätta begå brott. Bedömer man att det här var en engångshändelse, som det finns ingen risk att den här personen upprepar, eller ingen risk, alltså, men risken är väldigt låg att den här personen fortsätter begå brott, då ska det tala för att man väljer villkorlig dom istället för fängelse. Där framgår 37 första stycket brottsbalk, det vill säga 30 kapitlet, 7 paragrafen, första stycket brottsbalk. Återigen, har ni lagen framför er så pausa och titta lite på vad det står. Det är en bra träning. Det här är ju då om jag begår brottet mord till exempel. Alltså bedömer man att jag kommer inte begå fler mord. Det står helt klart liksom. Ska jag då få villkorlig dom? Nej, förmodligen inte. För det första så måste vi backa bandet ända till där jag pratade i inledningen av förra filmen där om straffskalan ska ju vara vägledande såklart. Jag menar, mord har föreskrivit 10 till 18 års fängelse eller på livstid. Och det är klart att det har ju då ett väldigt högt straffvärde. Straffvärde som betyder straffet för den här, vad det här brottet har, vad det är värt i straff jämfört med andra brott. Om vi jämför mord med ringa stöld som förr hette snatteri till exempel, så har vi ett högre straffvärde för mord än för ringa stöld och så vidare. Och för ringa stöld har då ett lägre straffvärde än mord och misshandel och andra sådana här brott. Vi måste också tänka på de försvårande omständigheterna vi hade tidigare. Även om det saknas anledning att tro att den dömda kommer fortsätta begå brott, men det finns försvårande omständigheter i den här personens gärning som gör att nej, det ska ändå vara fängelse faktiskt. Vi ska ha den strängare påföljden. Till exempel man har utnyttjat en beroendeställning, man har utnyttjat en person som har varit i ett kraftigt underläge, man har visat stor hänsynslöshet till exempel där då, eller man har utnyttjat någon persons hjälplösa tillstånd. Jag tog exemplet med att man utnyttjar att någon är kraftigt berusad till exempel, så kan det vara någonting som talar för att man, nej, det kanske ändå ska vara fängelse, trots att det saknas anledning att tro att man kommer fortsätta begå brott. Jag ska också säga här, det har jag inte skrivit i min presentation, men att det finns någonting som heter artbrott. Där kom min småländska fram, artbrott. Och det är vissa brott som man har bestämt sig för att, nej men här ska huvudregeln vara fängelse. Och då ska det ännu mer till att man ska välja till exempel villkorlig dom. Rattfylleri är ett sådant brott där man från lagstiftarens håll har sagt att det här ska bestraffas hårt. Man pratar då, och det kommer vi in på längre ner i den här lektionsserien, om syftet med straffrättsliga påföljder. Att om man tänker sig att man ska avskräcka allmänheten från att begå brott, då vill man gärna att straffen ska vara ganska kännbara. Och då har man sagt, för de här artbrotten, så vill man verkligen statuera exempel, liksom att det är aldrig okej att köra berusad. Så att även om det saknas anledning att tro att man kommer fortsätta begå brott, så bör det ändå vara så att det utdöms fängelse för den typen av brott. Sen görs inte det i alla lägen, för vi har ju det här med förmildrande omständigheter till exempel.
Ja, det är ett annat sätt som, eller någonting annat som kan påverka det här, det är om den dömdes samtycke till att kombinera sin dom med samhällstjänst. Så att det är ganska vanligt att man får domen villkorlig dom och samhällstjänst. Samhällstjänst som innebär att man jobbar gratis med någonting samhällsnyttigt. Och då kan man få ett antal timmars samhällstjänst beroende på hur grovt brott man har begått. Om man då accepterar att göra detta så är sannolikheten högre att man får påföljden villkorlig dom istället för fängelse. Så det kan ju vara bra att tänka på. Det framgår av 37 andra stycket, 30 kapitlet 7 paragrafen andra stycket. Tror inte det var det jag hade om villkorlig dom faktiskt. Ja, det var det. Det är en lindrigare påföljd än fängelse. Man ska helst välja det här om det går, om man inte tror att den här personen kommer att begå nya brott. Vi ska ha med oss i beaktning dock att det finns försvårande omständigheter i vissa fall som gör att man ändå ska välja fängelse. Och såklart måste straffskalan vara vägledande. För grova brott, där då vi har ett högt så kallat straffvärde, där är sannolikheten då högre att man faktiskt får ett fängelsestraff istället för villkorlig dom. Medan för ett brott med lågt straffvärde, en liksom mild straffskala om vi säger så är sannolikheten högre för påföljden villkorlig dom. Bra!